What is going on YouTube? Welcome back to my channel. Shout out to the Kofi gang for being in here, being involved and being active. Today we are back with more fresh reaction videos, and we have a new artist who performed on the Talent Sweden 2014, and his name is John Henrik, and he's performing Daniel's Jotk, and I believe that Jotk is a singing style from what I understand. Shout out to Cecilia Persson for your recommendation. Really appreciate you. Without much ado, let us get to the agenda on the line. Let us check this out. But before that, if this is your first time to my channel, and if you're a John Henrik fan, welcome to the Kofi Reacts channel. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. If you have any other recommendations, let me know in the comment sections below, or slide in my DMs on Instagram. Also, don't forget to hit the bell button when you subscribe, so you can get notification every time I post, because I post every single day. The Kofi Game Reaction Session, let us check this out. Let's go. Mitt namn är Jon Henrik Fjällgren och jag bor i Mittodalen. Jag jobbar som renskötare. Okej. Okay. A reindeer herder. Oh, okej. Okay. Jobba som renskötare, det är ett hårt liv. Måste gå upp tidigt på morgonen och komma hem sent på kvällen. Mm-hmm. Så det är även nattjobb också. Så med kläderna på dig, så här wow. Folkdräkt eller vad kan man kalla det? Ja, det är folkdräkt. Hur gör de där? Gör de eller är det? Det är min mamma som gör dem här. Jag var 3 månader då jag vart adopterad från wow. till Sverige. Min uppväxt var då wow. lite retad. Och så fortsatte det så ända upp till jag vart 15-16 år. Damn. Det kunde vara Damn. För att jag var från ett annat land. Och, eller att jag, ja, att jag var same. Och hade renar och drev män. Och sådär. Wow. Crazy. Crazy. It's a mad story. Vem är du? Jon Henrik Fjällgren heter jag. Vilken fin mössa du har. Den är helt fantastisk. Tack så mycket. Karolina har en likadan faktiskt. Ja. Hela din outfit är jättefin. Ja, du, det är det. Man blir nyfiken direkt när du kliver in vad det ska bli, liksom, vad vi ska få se. Vad ska du göra? Jag ska jojka min bästa väns vän som har gått bort för 4 år sedan. Oh. Är det någonting fint. Du har gjort själv, du har skrivit? Ja, allt jag har gjort själv. Ja, ja. Wow! Det har hänt väldigt mycket jobbigt i mitt liv. Men det värsta var då min bästa vän Daniel gick bort. Damn. När Daniel dog så satte jag mig utanför hans stuga i Emdalen. Wow. Satte mig ner och bad, gjorde jag faktiskt. Och sen när jag satt där liksom och grät då svarade han mig med den här jojken, och den landade i mitt huvud, så efter jag jojkade den så kändes det mycket bättre, så han hjälpte mig att gå vidare. Jag vill hylla Daniel ikväll och hans familj för den personen han var. Jon Henrik, varsågod. Hey, listen, that's a touching story, bro. Mad story. Oh, no.
men ojo. Ja no jo, na na nu, ja no jo, na na nu, ja no jo, na na nu. Hej olojna, hej olojna, hej olojna, hej olojna, hej olojna, hej olojna. That was touching. Oh. It gives me really, really good Native American vibes. But he's a Sami, right? Sami? Is that, that's like a tribe, right? Am I think, unless I'm really wrong. But yeah, oh man, that was really touching. Damn. Mm. Jon Henrik, jag måste säga att där fanns en känsla och en innerlighet som var mycket, mycket stark. Tack så bra. Jag tycker det är så häftigt när man inte behöver text som jag förstår. Yep. Yep. Och ändå kunna bli berörd. Det märks direkt när någonting kommer från hjärtat och det är någonting som är äkta. Och det spelar ingen roll överhuvudtaget att det, man inte förstår någonting överhuvudtaget. Men man förstår att det här kommer här inifrån. Vi behöver inte komplicera det här. Vi går upp på röstning. Mitt svar är självklart ja. Ja, det var häftigt att få bli så berörd. Så absolut ja för mig. Tack, tack. Ja. Det är klockrent ja för mig också. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Definitivt fyra ja har du. Wow. Hey. This was amazing, bro. Wow. Shout out to Cecilia for bringing this to me. And I agree with them, man. Like, it takes... Like there are no lyrics to the song that he brought to us, and yet we could actually understand the emotions, the feeling, everything that he was trying to communicate with us. Like we could understand it, and that's what made it very special, man. It wasn't overdone. It wasn't a grandiose performance. It was just very humble, kind, perfect performance. And then yeah, he deserved what he got. Shout out to Jon Henrik, man. Guys, I'm gonna get out of here. Really appreciate you guys, and if you like me to check out more of his stuff, you guys know what to do. Flood in, blow up my notifications, like, comment, share, and subscribe, and I will stick with him. I'll see you guys on the next video, so stay tuned, and we're out. Peace.